Good morning everybody. Hejsan allihopa. Det är den 21 april 2011. Och jag vill välkomna alla mina valpköpare på ett valpmöte på Gröningen på Drottninghög i Helsingborg i juni-juli. Jag har inte bestämt vilken månad och datum. Vi ska först kolla upp vilka månader är bäst för er valpköpare. Jag kan vilket som i juni-juli. Och mitt nummer är 040-29-29-533. Och hem är 042. Ja, 1877-92. Eller hur, Madonna? Så Madonna, hon vill träffa sina barn och barnbarn. Och John här vill träffa sina släktingar. Eller sina halvsyskon och sånt. Vi måste hålla ihop oss ju. Och ni som inte kommer eller hör av er kommer jag lämna chipnummer till polisen. För polisen har hört av sig att den här kenneln ska hållas koll på. Annars så tar de hundarna när ni är ute och fladdrar med dem och inte sköter dem ordentligt. Så är det. Ja. Så man tänkte jag ha trevligt meddelande och säga glatt och tjusen. Välkommen till Svenska Pitbullklubbens valpmöte. Och såklart allmänheten är välkomna också, för det är många som undrar vad vi håller på med. Så kan de få titta på våra underbara hundar. Och ta kaffe och fika med, såklart. Och alla hundar ska vara koppel, inga lösa.